Vad kan vi lära oss av historien och vad kan vi inte lära oss? I det här klippet ska vi ta och kika lite på säsongsmönster. Så vi tar och kollar på OMXS30, Stockholmsbörsen. Och Om vi då bakar ihop varje månad och tar ut genomsnittsavkastningen så får vi den översta raden som du ser här. Och eh, generellt sett så är tredje kvartalet den absolut sämsta tiden. Där har vi eh, juli, augusti, september som de absolut sämsta månaderna. Där är också faktiskt fjärde kvartalet historiskt sett har varit det bästa kvartalet med november, december och oktober som de starkaste tre månaderna tillsammans. Men det är om man kollar genomsnittet. Och nu har jag kikat på OMXS30, men det spelar egentligen ingen större roll vilket index du kollar. Även om det är lite bredare eller om det är med utdelning. Du kommer att hitta ganska liknande mönster. Och det här är egentligen då vad snittet har varit under, ja egentligen då tillbaka till 90-talet. Men i enskilda år kommer ju att skilja sig väldigt mycket. Det behöver man vara ganska införstådd med. Det kan finnas vissa förklaringar till de statistiska mönstren, såsom att utdelningar generellt sett kommer på våren och man börjar köpa på sig inför det där, vilket skapar en viss köptryck. Och sen så kan det också vara olika säsongsmönster hos bolagen som gör att vissa kvartal generellt sett är starkare eller sämre, vilket också får vissa mönster i marknaden i sin helhet. Men enskilda år kommer att skilja sig väldigt mycket. Oktober 2018 var ett kraftigt en kraftigt negativ månad. Nu stängde vi nästan på minus 8% under en enskild månad. Det är i sig ovanligt kraftigt negativ utveckling. Även om månaden i snitt brukar vara positiv och i det här fallet då att det kan skilja sig är givetvis rimligt. Men att det också skiljer så mycket är väldigt ovanligt. Kollar vi över tidshorisonten tillbaka till 2000, eh, år 2000, så ser vi att den månaden, oktober 2018, var bland de absolut sämsta. Inte på något sätt den absolut sämsta, men eh, tillbaka 2011 hade vi en nedgång som var ungefär lika stor som den här. Minus 8 i augusti när den här skuldkrisen uppdagades. Spanien, Grekland, Portugal, Italien höll ju på att gå i konkurs och börserna föll brant under en månad. innan 2009-2008. Så det är väldigt ovanligt att vi får sådana här enorma ja, utblåsningar om man får säga det. Nu är det inte total kaos, men under en enskild månad väldigt, väldigt ovanligt. Kraftigt negativ prisutveckling. Generellt sett så ser ju säsongsmönstret ut att vara positivt för de kommande månaderna och det till och med kommande halvåret. Men man behöver ju vara införstådd av att okay, historien, det är liksom genomsnittliga mönstret säger en sak, men man får vara ödmjuk för att varje månad, så, det finns ju nya saker som påverkar, vilket gör att du kan inte med hundra procent säkerhet säga hur nästa månad kommer bli. Även om det nu ser ut då att vara positiva månader i alla fall november, december generellt sett. Så att, lite tankar om statistiska säsongsmönster på börsen. De är inte 100% pålitliga. Det säger någonting om vissa mönster som uppstår, men vi måste hela tiden vara vaksamma och ödmjuka i form av att börsen kan alltid överraska. Och i många fall gör den dessutom det. Några snabba tankar om säsongsmönster. Jag skickar med dig. Vilka säsongsmönster använder du dig av? Använder du dig av säsongsmönster eller förkastar du det helt? Är du öppet blad inför varje månad? Släng gärna in en kommentar i kommentarsfältet så får vi igång diskussionerna. Så ses vi igen framöver.